Marcus Mathisen, debut är gjort för Sirius. Hur känns det? Nej, det känns bra. Det var kul att spela. Vi kom upp i bra tempo direkt. Det känns som alltså, ja, kul att vara igång och spela till match. Mm. Målskytt idag, hur var det? Det var kul. Det är inte det jag brukar göra mest av, men det är kul att igång målkontot direkt. Och ni börjar med 45 minuter per person ungefär. Vad kommer du ta med dig från din halvlek idag? Att vi pushade hela vägen. Vi stod fysiskt, vilket var kanske inte det viktigaste, men det var ena grejerna idag. Vi skulle våga liksom att maxa de här 45 minuterna. Och sen att vi gör 4 mål. Det är inte alltid man gör 4 mål på en halvlek, så det är skönt att få göra lite mål. Okay. Tack! Jakob Ortmark, första matchen i Sirius är avklarad. Beskriv känslorna nu. Lite förvånande trött i buggarna ändå. Min första tanke sådär. Men det var fantastiskt kul att gå ut och lira. Och känns verkligen som många hade gått och väntat på att spela match och tränat i 3 veckor nu och sådär. Och det var verkligen, man gick ut och njöt liksom. Målskytt på direkten. Beskriv målet. Vad jag kommer ihåg så var det Eken som kom loss på högerkanten där. Och jag visste väl att utan snett inåt bakåt fanns, så då såg jag till att vara där. Vad tar du med dig från din halvlek då? Tar ändå med mig att kroppen kändes bra och kroppen är hel, vilket man är tacksam för. Sen är det mycket i spelet som jag tar med mig. Jag har väl inte riktigt tänkt mer på matchen än det nu, så får landa lite och så fundera imorgon. Och så nästa träningsvecka tar jag med mig det bästa. Egen bullet, debuten är avklarad. 2 mål och en assist. Hur känns det? Det känns bra, det är klart. Det känns bra. 2 nickmål idag. Vilket av målen är du mest nöjd med? Jag har inte hunnit tänka så långt. Matchen har precis tagit slut och mål är mål egentligen. Jag tycker båda är mer eller mindre lika svåra. Det var inget som var superlätt och inget som var supersvårt. Jag har inte tänkt så långt. Du fick 45 minuter idag. Vad tar du med dig mest ifrån den här handleken du spelar? Vi spelade bra. Alltså jag tycker hela laget spelar bra. Vi sitter hög press så som vi ska göra. Och jag hoppas vi kan fortsätta med samma press och spel framöver. Nahon, första matchen avklarad. Hur känns det nu? Det känns jätteskönt. Äntligen var igång. Man har gått runt och väntat och längtat. Så det är skönt att vara igång. Mm. 45 minuter idag. Vad tog du med dig främst från din halvlek? Det jag tog med mig var det var kul att spela. Äntligen skönt. Men det var bra spel. Bra tempo. Vi var där och pressade och vann boll direkt. Vi tar på den. Och så vi kämpa på. Det var nice. Patrick Wadike, debuten avklarade Sirius. Yes. Beskriv första matchen här. Jo, alltså jag tycker det var en bra match. En väl genomförd match där vi håller intensiteten hög och gör det vi har pratat om. Och jag hade märkt ju att det var nivåskillnad och kul att spela. Hur känns det då? Debuten avklarad. Hur skönt är det? Jo, det är jätteskönt att få känna på tempot. Få spela min första match för IKC och lära känna alla mycket mer bättre på plan. Vad är det främst du tar med dig i dina 45 minuter på plan? Ja, det är väl bara, tycker bara det är fortsätta köra på. Alltså, fortsätta köra hårt och jobba vidare med det vi håller på att bygga. Jimmy Roche, första matchen för året avklarad. Hur känns det nu? Väldigt kul. Kul att vara igång igen. Det var lite kyligt, men det var väldigt roligt att spela faktiskt. Ny säsong, ny position. Yes. Hur var det? Det var kul. Det är lärorikt att spela både mittback och mittfältare, så jag lär mig som mittback nu och det kändes ganska bra idag, så ta steg framåt. Mm. Nytt nummer också? Yes. Ja. Hur kom det sig att vara 5? Egentligen ingen bra anledning, tyvärr. Men Adam frågade om jag vill ha nummer 5, så ja, jag tycker de låga nummer är bra, så jag tog det. Framöver då? Om du helst får välja, vad kör du då? Mittback? Kanske någon annan? Ställe. Ja, alltså jag tror att det är antingen mittback eller mittfältare. Såklart jag spelar mittfältare hela livet, så jag är lite tryggare där i matchsituationer. Men jag vet inte, jag tycker om båda. Jag vill kunna vara flexibel och öppen för att spela båda också.